Jag heter Axel Ahlström, är 20 år gammal och årets Anders Wall-stipendiat inom ung företagsamhet. Jag började intressera mig för företagande med ungefär 15-16 års ålder när jag läste om andra ungdomar som drev ett eget lemonadstånd eller sålde glass på stranden. Jag blev väldigt inspirerad av det där. Jag tyckte det verkade riktigt härligt att förverkliga idéer man hade. Och nu så har jag drivit ett UF-företag som har sålt en elektrisk tändare. Jag lärde mig jättemycket under UF-året. Jag utvecklades väldigt mycket. Och de här utvecklingarna har sedan lett till att jag idag har startat ett aktiebolag som säljer mode till unga killar för en bra prislapp. Och varumärket heter Temmet. Vi har precis startat det, så att vi håller på att sätta varumärket, men det går bra och vi håller på att hitta in oss i kundgruppen just nu. Att bli utnämnd till årets Anders Wall-stipendiat inom ung företagsamhet betyder supermycket för mig. Det är en rejäl knuff i ryggen och kommer vara avgörande för min startsträcka som entreprenör. Det känns jättebra att Anders Wall tror på mig och att jag har fått den här chansen. Och här i Stockholm på Storgatan har Ung Företagsamhet sitt huvudkontor. Jag lämnar återigen över ordet till Ung Företagsamhets vd Cecilia Nyqvist. Axel, det är en stor ära för mig i egenskap av vd för Ung Företagsamhet i Sverige att få på Anders Walls stiftelses vägnar överlämna detta stipendium till dig. Stort grattis! Tack så jättemycket! Och tack självfallet Anders Wall för den här utmärkelsen. Tack Ung Företagsamhet för att jag har fått chansen att driva företag. Det här är en jättestor dag för mig, en dag som jag förmodligen aldrig kommer att glömma. Axel, varmt välkommen till oss UF-stipendiater och vårat gäng. Boka gärna in även en kväll i maj då vi kommer bjuda Anders tillsammans på en middag. Sen har jag förstått att du även designar solglasögon, så alla vi i UF-gänget ser verkligen fram emot att uppgradera oss. Välkommen gänget, Axel! Skål! Skål, välkommen! Skål, välkommen!